jag. Ja, de har ju lagt en hel pappersrulle. Ja. En hel skog egentligen. Ja, ja, ja. Och vi snackar om miljö. Vi har pratat om miljö här. Det är helt sanslöst. Så vi skulle spara. Jo, det där är någonting som inte är för dåligt. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Titta nu! Vi ger på axeln. Ja, det är ju tjusigt. Har man nu varit i Kina? Låt det vara i. Ska det vara i pappret? Ja, det har jag själv stoppat i. Ja, så det ska vara det här? Mm, för på rätt höjd står det. Ja, så nu! Det är utprovat. Är det färska blommor eller det är konstiga? Nej, det får vi se. Här avslöjas ingenting i förtid. Det är himligt alltid. Öppna och titta. Ja, det var åka. Vad gjorde du för? Ja, och en sån. Oh. Ja. Oh. Kan man nu ner där bland detta? Arrangeras. Kolla. Vad gör ni med det? Tänkte tulpaner. Tulpaner? Ja, det är lilla. Det behöver nya glas. Det var nya glas, Marilla. Ja, ni har lyckats med dem för de stora och kraftiga. Ja. Sen har du väl glömt köpt värmeljus med kanske. Det hade jag inte redan, men tack då. Oj. Oj, oj. Då får vi fylla i där borta då. Tack så jättemycket. Varsågod. Det är himla häftigt. Tack så mycket. Den här kameran jävlar när jag känner han kommer. Gick på den kameran till mig. Ja, det får du göra. Se hur generad han blir. Nu sköter de leken väl innan du sätter ner dem. Hon har varit med förr. Ja, jag tänkte det. Hon vet precis vad det går ut för. Ja då. Den måste. Den ska vara ordning på den, annars blir det bara fiasko. Ja. Hej, hej. Ja. Gott, gott, gott. Ja, det var en sån där. Ja, det har han text här med. Och du, som börjar så här. Kära Cleef. Ja. I ganska några år nu så har vi hängt ihop. Och vi år vi två skulle man kunna säga ler och långpann. Ja. Men då vi är fyra så får man komma på något nytt. Hur som helst är vi tacksamma och glada för alla minnen vi haft och kommer att få tillsammans med dig. Som resekompanjon är du toppen. Det har vi märkt inte mindre än många gånger då vi gett oss ut på äventyr. Både inom rikets gränser och långt utanför. Bland upplevelser som vi delar kan nämnas några få. Vals på gatan i Häflén. My Way Solo. Parkeringsproblem i Bratislava. Nödoperationer på fronten. Vinprovning. Musikaftnar med postmästerinnor och andra. Krogöppningar mitt i natten. Go-kart-världsmästerskap. Rappakaljerande utbildningar. Fläskakademier. Ja, det har vi. Korthejsövningar. Cigarr, cigarrrykbirk. Absint, inte så farligt. Dans på Ibu. Balkongkvartetten i Rökborn. Vin, skaffa parkeringsplats. Bekymmer med flypåsar och gapklabbar. Trubadurgig på Öland. Tunnelbad i november. Bensinstopp på autobahn. Maskeradbal på hög nivå. Bergsklättring i Alperna. Snitzeltävlingar. Segellektioner. Stockholm Here We Come. Och upptäckten av livets elixir, alla dess egentliga former.
Micke har säkert glömt bort det skrivande stund, men vi ska väl tillskriva varandra en hejdundrande gotisk skål av glada minnen. Ja, visst är det. Vi är tacksamma över att få kalla dig vår vän. Varmt grattis på den stora dag. Ja, skål då för 60 år. Ja, ja. Skål då. Skål. Ja, skål. Har du något att skåla med mig? Vad vill du ha? Nej, det är bra. Vi vill ha lite kölingsmål. Vi skriver. Skål då. Skål. Ja, du har ju fått med rätt så mycket där faktiskt. Men Christian, han har ju den förmågan. Ja, det är både plus och minus. Han har ett fotografiskt minne. Usch. Han kommer ihåg väldigt mycket, Christian. Ja. Och det är på gott och ont. Ja, när vi spelar spel. Men så på gott då, får jag ihåg. Nej. Det är ont för han. Aldrig i samma lag. Ja, så är det. Vi brukar vara i olika lag. Jaha. Det är kanske därför. Ja. Vi spelar kort, sa han helvete. Jaha. Han sitter före mig alltid. Jag får spela när ni spelar med någon idag. Kan nästa. Ja, det har jag inte spelat. Nej, nej, nej. Så nej, måste använda det. Ja, ja, ja. Det förstår vi liksom. Ja. Nu fick jag in den. Ja, det var bra. Ja, vi ska hålla oss vid sidan om här efter. Jo, ja, där ser ju ut som det är någon kändis där. Vi får ta på dem här ögonen med så han ser dem. Kommer du ihåg det, Claes? Kommer du ihåg när det kortet togs? Nej, jag förvånade mig, jag hade kort av slips. Det var den kvällen du sa jag bara hans sista stänkare. Ja, så var det den kvällen. Så blev det inte det. Han hade sagt att han skulle hem i två timmar. Ja, ja. Det ändrar sig på. Ja. Kvällen eller natten?